Ja, så vad är det då som gör att du sliter och sliter och sliter i ryggen och så kommer aldrig den där muscle-upen eller chest-to-bar pull-upen eller så? Och om jag ska generalisera, min vän, så är det så att de flesta av er övar på fel saker. Ni ligger för långt fram i progressionen och övar till exempel på transitions innan ni har lärt er att dra er tillräckligt högt upp för att en transition ens ska bli aktuell. Så om du har en strikt chest to bar pull-up, dessutom med vikt, då kommer transition i princip ske av sig självt. Om du börjar bli bättre på att pressa med raka armar och kommer högt, nästan ända upp till höften i en hip to bar övning, då har du redan liksom kommit förbi transition-fasen. Så lägg mer fokus på saker som sker tidigare i progressionen. Innan jag kommer tillräckligt högt upp i en hip to bar och bara är här nere, kommer jag ju ändå inte vara aktuell för transition. Så lägg för all del, öva lite grann på det om du vill, men du borde lägga mycket mer tid på det som sker längre ner. I det skedet jag visade upp här, kanske till och med mer aktuellt med glute raises med en skivstång för att bli starkare i en höftextension än att fortsätta hänga för mycket i ryggen.